När det gäller behandling av barn som har svår thalassemia så är det 3 saker som är viktiga. Att ge dem regelbundna blodtransfusioner för att ge dem det som de inte själva kan bilda, det vill säga röda blodkroppar. Att se till att de inte får för mycket järn som lagras in i kroppen. Måste man alltså ge behandling som binder järnet. Och för det tredje övervaka att den här behandlingen fungerar som den ska och att föräldrarna sköter sin behandling och barnet tar sin medicin som den ska och att det här kontrolleras regelbundet. När det gäller den svåraste formen av thalassemi så måste man börja med att ge dem blodtransfusioner redan från början. Därför att de kan inte producera tillräckligt mycket röda blodkroppar. Till att börja med små barn så brukar vi ge transfusioner var 4:e vecka för att de ska vänja sig vid sticken. Längre fram så får de behandling med blodtransfusion cirka var 3:e vecka och en del behöver det varannan vecka. Och det är oftast bäst för kroppen att ge lite mindre mängder men lite oftare istället. Blodtransfusionerna ges på barnklinikens mottagning eller på vår dagvårdsavdelning och det tar några timmar men det innebär oftast att föräldrarna måste vara borta en hel dag från arbetet. På vissa orter ges det här också i hemmet så man har den möjligheten också men det är inte så vanligt. Om man inte har en så svår form av thalassemi att man måste börja med behandling direkt så följer vi patienten och ser hur de utvecklas, att de växer som de ska, att de orkar med att leka och vara aktiva och att inte skelettet förändras på det sätt som vi pratat om tidigare. Och om barnet kontinuerligt har blodvärde som är under 70, normalvärde för barn i den här åldern är 100 och uppåt, men ligger det under 70 vid flera tillfällen, ja då börjar vi också ge transfusioner regelbundet. Blodtransfusionerna måste sedan fortsätta att ges regelbundet resten av livet eftersom den här sjukdomen kan inte läka ut, generna kan inte reparera sig själva. Målsättningen med behandlingen är att barn ska kunna leva ett normalt liv och undvika de komplikationer som man kan se vid en obehandlad eller otillräckligt behandlad thalassemi. Det gör vi genom att ge regelbundna blodtransfusioner och på det sättet minska barnets egen ineffektiva blodproduktion. Det finns mycket att tänka på när man startar behandling med blodtransfusioner som sen ska pågå hela livet. Det är viktigt att barnet får ett blod som passar exakt till detta barn. Så därför, förutom den vanliga blodgrupperingen med blodgrupp A, B och 0, så gör man också undergrupperingar. Detta gör man för att undvika att det blir några komplikationer så att barnets kropp reagerar mot det blod som det får. Vi kontrollerar detta regelbundet och ser att det inte uppstår några problem. Så det är en av de kontroller som sker. Ett annat problem är att blodet innehåller mycket järn. Och när det blod som vi har gett till barnet bryts ner så stannar det här järnet kvar i kroppen. Och kroppen har inget eget system att göra sig av med järnet. Detta järn lagras in i våra celler i kroppen. När mängden järn blir för hög så skadar det cellerna och organen. De organ som drabbas tidigt av järninlagring är våra organ som producerar hormoner. Ett första tecken kan vara att barnet blir trött och åkerslös på grund av brist på sköldkörtelhormon. Längre fram kan det vara problem med tillväxten på grund av brist på tillväxthormon. Senare att puberteten inte kommer på grund av att det är påverkan på de hormonerna. En del får problem med diabetes på grund av att bukspottkörteln och produktion av insulin är påverkad. Järn lagras också in i levern och i hjärtat. När halten av järn blir för hög så får vi en påverkan på funktionen och det kan leda till en leversvikt och en hjärtsvikt. Det här är problem som oftast kommer i högre ålder när våra barn börjar bli vuxna. Däremot var det förr så, när man inte hade tillräckligt bra behandling för järninlagringen, att det här kunde vara ett problem som drabbade även yngre människor. Mängden av järn i levern det går att mäta genom att göra en biopsi och ta prov ifrån levern. Det är en liten omständig undersökning men det ger oss också en information om hur själva levern mår. Det är inte lika enkelt att ta prov från hjärtat. Däremot så kan man undersöka hjärtat med ultraljudsundersökning och få en uppfattning om hjärtats funktion på det sättet. Man kan numera också undersöka mängden järn i hjärtat och levern med hjälp av magnetröntgenundersökning som brukar kallas T2-stjärna-undersökning. Denna metod ersätter numera ofta biopsierna. Utifrån resultatet på den här undersökningen så kan man sen bestämma om man måste ge mer behandling för att binda järnet i kroppen eller om den behandling man ger nu är tillräckligt bra. Och sen utifrån resultatet av undersökningen bestämmer man också när nästa magnetröntgenundersökning ska göras. Det finns ett prov som vi följer regelbundet som heter ferritin och det ger oss ett mått på hur mycket järn som finns lagrat i kroppen. När nivån börjar närma sig kring 1000
då är det dags att börja ge en behandling för att bli av med järnet i kroppen. Ge så kallad cheleringsbehandling. Ett normalt värde för barn är ett ferritinvärde på 150. Och 1000 är alltså en nivå som är mycket högre men anses fortfarande inte vara farlig för våra organ. Den här nivån når barnen ofta efter att de får 10-20 blodtransfusioner, det vill säga efter 1,5-2 års behandling. Då är det dags för dem att starta den nästa viktiga del av behandlingen, cheleringsbehandlingen, den som binder järnet. Behandlingen av vuxna patienter med thalassemia major bygger huvudsakligen på 3 åtgärder. Det är blodtransfusion, behandling av järnöverskott och sen regelbunden uppföljning och täta kontroller. Blodtransfusioner ger man regelbundet i jämna intervaller och man har för mål att ha blodvärden närmast till normala värden. På detta sätt kan man försöka att nå en normal livskvalitet och ge en normal arbetsförmåga till patienten. Hos en vuxen individ kan det behövas transfusion av 2-3 enheter blod varannan till var tredje vecka för att uppnå det målet. Alla vuxna patienter med thalassemia major lider av komplikationen järnöverskott eller järnförgiftning. Och detta beror huvudsakligen på den behandlingen som vi ger i form av upprepade blodtransfusioner. Varje enhet blod som ges innehåller en stor mängd järn som stannar kvar i kroppen och lagras i kroppens olika vävnader. Kroppen själv har inte någon bra mekanism för att utsöndra järn och minska järnhalten. Därför blir det skadliga effekten av det järnet i form av leverskada, hjärtskada, ledbesvär, hormonrubbningar. För att minska järnhalten i kroppen behöver man ta mediciner för det. Och dessa mediciner kallas för järnchelerare. Järnchelerarpreparat det är mediciner som binder järn i kroppen och gör den lösligt. Och då gör det lättare för kroppen att bli av med det järnet genom mag-tarmkanalen eller urinvägarna. Idag har vi 3 olika preparat att välja emellan. Och det är upp till behandlande läkaren att välja rätt medicin, rätt dosering och rätt kombination oftast för att få ner järnhalten till ett acceptabelt nivå. Eftersom sjukdomen har en del olika manifestationer och den givna behandling med blodtransfusion och järnchelerare kan ge en del olika biverkningar så behöver de här patienterna mycket täta och regelbundna uppföljningar av läkare som har erfarenhet att handlägga dessa patienter. Och i samband med de här uppföljningarna kontrollerar man järnvärdet i kroppen, blodvärdena, medicinering, biverkningarna. Och sen passar man på att ökar patientmedvetandet av sin sjukdom och behandling och ger mer patientinformation för att förbättra följsamheten till fortsatt behandling.